Anki Manström, min före detta lärare, men nu är jag också lärare för dig. För dig. Så vi får som ge värde åt varandra i varandras liv. Så det är ju trevligt. Okej, företagarskap. Vad har du för relation till företagarskap? Jag känner väl att det finns en liten företagare i mig själv också, eftersom jag har hållit på med olika företag sedan 90 egentligen. Och det är viktigt att kunna vara företagare. Okej, vad betyder det att vara företagare för dig? No, för mig så gäller det nog att kunna det där, kanske spinna vidare på sådana idéer och tankar och saker som jag kanske inte alltid kan göra i mitt huvudjobb. Precis. Och vad jobbar du med för tillfället? No, egentligen så är jag ju proffs inom det där utbildning och coaching och handledning. Och också det tangerar sen det som jag håller på med i företaget. Och ditt företag heter Best Me. Kan du berätta lite om bakgrunden till namnet? No, jag har valt det namnet Best Me för att i det här företagandet så vill jag hjälpa olika personer att hitta sin högsta potential och bli den bästa versionen av sig själv. Och då tänker jag liksom väldigt holistiskt, att både när det gäller det här att fysiskt må bra och psykiskt må bra, och också att komma ihåg att hålla reda på sina sociala kontakter och hitta ett värde i det här som jag vill göra i livet. Om man vill bli ens bästa version av sig själv, så vad ska man göra, eller hur kommer man igång, eller vad behöver man tänka på, eller vad har du för tips att ge? Det första och bästa tipset är att ta sig tid att stanna upp och verkligen liksom tillbringa tid med sig själv och reflektera över nuläget och kanske ge sig själv och det egna livet ett skolvitsord och kanske fundera över att är det verkligen det här jag vill? För att det här jag själv märkt i mitt eget liv, att det kan hända förutfattade saker som man kanske tänker att jag kommer att leva tills jag är 90 och sen händer någonting som gör att det är inte så. Och då tänker jag att kan jag liksom hjälpa någon att inse att när jag vill göra så ska jag göra det nu och inte sen. Så jag har slutat med det där sen. Och det är ett konkret bevis också att du deltar i det här Grow-kursen. Jag tycker det är väldigt fint att du är med och du bidrar också väldigt bra i den kursen. Så stort tack för det. Tack så mycket Anki. Ha det gott. Nåja, nu har vi alltså Lasse från Lasses ljudtjänst. Och du har varit företagare i 18 år. Hur har det varit? Intressant och spännande, lärorikt. Jag har lärt mig massor. Okay. Sen jag började. Och jag är definitivt inte fullärd. Man lär hela tiden. Intressant att komma i kontakt med mycket nya olika människor och mycket företagare. Ja. Vad ska vi säga? Du sa att du har lärt dig en hel del. Så om vi tänker nu en ny företagare som just har börjat. Så vad skulle du säga åt en sån person? Vad skulle du ge för råd? Det viktigaste egentligen som jag tycker att jag har nytta av, så är kontaktnät. Ha massor av människor som man kan diskutera med och fråga om. För att det finns ju alltid som har hållit på länge som företagare som du kan få råd om. Och om du frågar så får du svara. Det finns alltid som är villig till del med sig och sina erfarenheter. Så att ja, kontaktnät, jätteviktigt. Utan ett stort kontaktnät så skulle inte mitt företag existera helt enkelt. Och det är alltså Lasses ljudtjänst, så vad säljer du? Vi producerar ju tjänster. Vi fixar ljud och ljus på olika evenemang, allt från privata fester till lite större konserter. Var hittar man er? Var till exempel en hemsida? Ja, www.lassesljudtjänst.fi. Tack så mycket. Okej, jag har ju Andreas Lind. Jesaja Sport har du, och så har du också Brobyggarna. Du är alltså företagare med på det här Grow Business Coaching. Men det som jag skulle
ställa dig, så varför började du som företag? Varför startade du företag för det första? Varför jag startade företag är att jag hade, och vi riktigt gott i början, hade brinnande intresse för kitesurfing. Jag tänkte att man kan sälja lite kitegrejer runt om i Finland. Men så småningom när jag var igång så visade sig att det var ganska lilla grupp egentligen som hållde på. Och så började vi fara vidare till det här med cyklar och cykeldelar och åka jakar och kanoter där nu som vi är i dagens läge. Men att jag tycker om att utmana mig själv och tycker om det här med att träffa folk och prata och göra affärer. Ja. Du har varit med på den här Grow-kursen, Grow-grupp nummer 2, så hur har det varit att vara med? Det har varit givande. Intressant och givande. På vilket sätt? Ja, på det sättet att jag tycker man har fått läsa mycket. Jag tycker att det här, allting har inte varit bra, skojar bara. Men för min del så tycker jag att jag har fått mycket det här, mycket bra guldkornet som jag kunnat ta in i mitt företag och in i min verklighet och försöka arbeta och förverkliga och försöka förbättra. Så när vi börjar Grow-skolningen så kan man säga att jag hade på ett sätt att jag hade ganska mycket olika trådar till dra i. Vilken idé ska man börja källa i? Men de har jag fått från 100 stycken att banta ner till några få som man arbetar på. Så målet och inriktningen vart man ska fara så har blivit väldigt tydligt i alla fall. Precis. Vad skulle du säga någon sån här guldkorn från vägen? Vad kommer du ihåg? Eller vad har på något sätt tilltalat dig under det här processens gång? Så är det någonting som du kan lyfta upp som du tänker skulle också vara roligt att dela för andra? Vi hade en läxa runt julast som det här när vi skulle lyssna på 12 ordbok med Michael Arndt. Och just Michael Arndt så han tycker jag pratar jättemycket till mig. Att enkelt lyssning på, väldigt givande och väldigt enkelt att ta in de här principerna och de här vägarna som man presenterar i företaget. Så de så följer jag ännu ett par månader bak dagligen. Så försöker göra hans arbete så bra jag kan. Okej, precis. Det är alltså Michael Arndt från Sverige som har en bok som heter Därför ska du bli mästare, och det handlar alltså om försäljning. Mästarförsäljaren. Ja, och den hittar man då bland annat på Storytel eller BookBeat. Så det är ett bra tips. Att vi har fått väldigt mycket feedback som har varit positiv just av den boken, har varit jättebra. En som planerar att starta företag. Vad tänker du att det här, vad skulle du vilja säga till en sån? Vad är viktigt som för en som just ska starta företag? Vad upplever du att du vill säga då? Tycker du ska vara frimodig och följa har drömmen, har visionen som du har i hjärtat och arbetar efter det målet. Och det här om ett kör fast nästa så försöker man ändå då hitta en annan väg och prata med lärarna om man är med på Grow 3 och det kan hjälpa en vidare och förstå, man får en djupare förståelse hur du kan gå vidare. Men framförallt vara frimodig och ge inte upp utan vara envis och kämpa framåt. Till sist så når man målet. Yes. Tack så mycket, Andreas. Tack, Sebastian.